Hej! Idag är det den 4 december. I dagens lucka har vi ett recept. Ett julrecept. Receptet har jag hittat på ett mjölkpaket. Det här är ett mjölkpaket. Här står det God jul. På baksidan finns det ett recept. Pepparkakspannkakor. Vi läser receptet först och sen gör vi. Här står det. För det första så står det i 10 stycken. 1 stycke. 10 stycken. Och att det tar 20 minuter. Och att man behöver ägg. Här är det ingredienser. Här är det alla ingredienser för pannkakor. Det står 3 deciliter vetemjöl. Här är receptet, varsågod. 3 deciliter vetemjöl. 2 teskedar bakpulver. 1 matsked strösocker. Ja, lite socker. 1/2 tesked salt. 2 teskedar malen kanel. 2 teskedar malen kardemumma. 1 tesked malen ingefära. 3,5 deciliter yoghurt. Naturell står det. Undrar om jag har naturell eller om jag har vaniljyoghurt. Vi får se. Filmjölk eller mjölk. Så kan det gå. Så mjölk kan man också ta. 1 ägg. 1 deciliter frysta lingon. Mina barn äter inte så mycket lingon så jag ska inte ta lingon den här gången. Men om ni gör det så skriv i kommentaren om det var syrt kanske. Jag vet inte. Skriv i kommentarer. Och så står det 1/2 deciliter smör och rapsolja. Plus lite extra till stekning. Rapsolja. Jag tror inte att jag har smör och rapsolja hemma. Så jag får köra med bara rapsolja. Det får gå. Till servering. Lönnsirap eller blandade färska bär. Ja. Där var alla ingredienser. Nu kör vi. Okej, här har jag alla ingredienser som jag behöver. Och vi läser första punkt. Det står blanda de torra ingredienserna i en bunke. Det här är en bunke. Här ska jag blanda alla torra ingredienser. Och det är då vetemjöl 3 deciliter. Jag brukar köpa fullkornsmjöl. Fullkorn. Kärnvetemjöl med fullkorn. Det är nyttigt. Det ska vara nyttigt. 2 teskedar bakpulver. Det här är tesked. Så 2 teskedar bakpulver. 1 matsked strösocker. 1/2 tesked salt.
en halv. Oj! Lite för mycket. Så här. En halv tesked salt. 2 teskedar malen kanel. 2 teskedar. 2 teskedar malen kardemumma. 1 tesked malen ingefära. Här är alla torra ingredienser. Jag blandar de torra ingredienserna i en bunke. Jag blandar. Sen står det: rör ner yoghurt, äggula och olja. Vispa till en slät smet. Så rör ner yoghurt. Jag ska använda mjölk. 3,2 eller 3,5 deciliter mjölk. 1, 2, 3 och en halv. En äggula. Äggvita. Det här är äggvita. Och en äggula. Så. Och rapsolja, en halv deciliter. En halv deciliter. Så. Vispa till en slät smet. Det här är smet. En smet. En slät smet. Bra. En slät smet. Vispa äggvitan. Det här. Äggvitan till ett hårt skum. Och vänd ner äggvita och lingonesmeten. Vi har ingen lingon. Bara äggvita. Så vi ska vispa äggvitan först. Och sen vänder vi ner äggvitan i smeten. Vispa först. Jag använder en elvisp. En elvisp. Nu har jag vispat äggvitan till ett, det här är skum, ett hårt skum. Nu ska jag vända ner äggvitan i smeten. Jag vänder ner äggvitan i smeten. Jag vänder ner äggvitan i smeten. Det här är smeten. En smet, smeten. Nu tittar vi nästa punkt. Hetta upp lite olja i en stekpanna. Det här en stekpanna och jag ska hetta upp lite olja i stekpannan. Lite rapsolja. Lite. Okej, och vad är nästa punkt? Stek små pannkakor på medelvärme i omgångar. Små pannkakor. En liten pannkaka heter också en plätt. En plätt, många plättar. Så man ska steka plättar, små pannkakor, på medelvärme i omgångar. Okej. Sen står det: när det bildas bubblor på ovansidan
är det dags att vända. Bubblor på ovansidan. Det här är små bubblor. Bubblor. Det betyder att det är dags att vända. Jag vänder plättarna. Jag vänder pannkakorna. Okej, smeten är slut. Smeten är slut. Och här är alla mina plättar. Eller här är alla mina små pannkakor. En liten pannkaka. Oj, varmt. Jag tar den här kanske. En liten pannkaka, en liten plätt. En liten plätt. Många små plättar. Jag brukar äta dem med vaniljyoghurt. Jag tar lite yoghurt. Och sen jag tar en plätt och jag doppar plätten i yoghurten. Jag doppar. Och sen? Jättegott. Plätten är god. Det smakar gott. Provar ni också? Skriv i kommentarerna när ni har provat. Det var allt för idag. Vi ses imorgon. Hej då! Vad gör ni? Vi äter pepparkaks. Vad äter ni för något? Pepparkakspannkakor. Pannkakor. Det här är plättar. Det här är en plätt. Vill du prova? Nej, vänta. Gärna. Det här är en plätt. Många plättar. Pepparkaksplättar. Med yoghurt. Med yoghurt. Vad gör du? Äter sån här med yoghurt. Du doppar plättar i yoghurt. Ja, hon doppar och han. Yoghurt. Du doppar. Du doppar plättar i yoghurt. Och sen här. Så har du en gurka också. En gurka. Oj, en smörgås. En macka.